arian Gedenk an uns bygger på min absolut favoritrytm, siciliano. Och siciliano har en symbolik för det pastorala. Och uppväxt i Dalarna med berg, skog, sjöar och massa djur så är väl väldigt förutsägbar att det har blivit min absoluta favoritrytm i faktiskt all musik. När jag får det, ser den så känner jag, ja vad härligt, nu ska jag få sjunga. Och jag känner att det är väldigt naturligt, en naturlig rytm, en naturlig flow. Texten till den här arian, Gedenk an uns, är ju fantastiskt vacker. Den handlar om att tänk på oss med kärlek och omfamna oss med din förbarmelse. Och för mig är det kan det bli mer tydligt med en önskan eller en möjlighet att som människa känna tillit. Och just med rytmen då som vi talar om, siciliano, så för mig är det också en symbol för tillit. För den går på, det är som att bli vaggad i vågor. Man vet att de är för evigt, de kommer aldrig stanna upp. Den här flowet, det kommer alltid att gå på. Och i den känslan så föds för mig tilliten. Att det är någonting som kommer att vara, det är ingenting jag kommer att förlora. I den här arian så sjunger jag ju unisont med obon och jag är ett genidrag tycker jag också av Bach. För att om jag inte litar på att Martin som spelar obon, stämman, att vi tänker precis detsamma om fraseringen och vi vet att nu börjar vi. För börjar jag lyssna och tveka så börjar han också lyssna och tveka och då dör hela musiken på en gång, det är liksom bara... Men när jag bara vet att han tänker precis som jag och så sjunger vi och spelar, då är det helt fantastiskt. Det är verkligen som den här känslan att den första varma solstrålen på året värmer upp ens kropp. Man känner den här tilliten till livet, ljuset. Och det är nästan som att ibland har jag suttit under en Matteus passion och kanske känt en viss... Åh, vad fantastiskt att få sjunga de här slutarierna på slutet, basarierna. Och på något vis så kan jag känna att här fick jag faktiskt chansen att känna lite av den känslan.